Vad tycker ni? Är vi lika? Folk brukar säga att jag är lite mer lik Emil utan smink. Och därför tänkte vi då testa, hur lik kan jag bli Vilma med smink? Mm-hmm. Så jag ska göra full makeup, lite festlig tänkte jag. Och så ska du göra exakt likadant. Alltså ni är med på att det här är andra gången i livet som jag sminkar mig själv. Men den här gången har jag spegel, så jag kommer liksom titta på Vilma och samtidigt här då försöka jobba mig liksom fram. Mm. Så det kan ju bli hur bra som helst, tror jag. Det tror jag. Okej, eller nej, förresten innan vi börjar, jag måste ju berätta att vi har nu alla borstar åter i lager. Alltså den nya puderborsten, den här multi-highlighterborsten. De har varit slut nu rätt länge och de tar slut väldigt, väldigt snabbt. Och vi älskar ju när vårt lager fylls på och då firar vi alltid det med någonting. Och nu firar vi det med att köper ni ett helt set, då får ni en sån här hiccup ögonskuggspalett med. Det är en bra deal. Ja, det är rätt sjukt. Ja, men annars, vad känner vi? Börjar det bli dags? Just det. Det börjar bli dags. Vad är det här för någonting? Samarbete med oss själva. Ja, just det. Någonting jag alltid börjar med, det är att ta bort håret. Det är ju borta då. Ja. Ska jag ha den här inte då? Nej, du kan inte ha där. Det här sista är det svåra. Looking good. Asbra ju. Okej. Jag har tofsen. Mm. Börjar vi med basen? Nej, jag börjar ofta med att plocka ögonbryn och hår i ansiktet. Det lät som du gjorde. Jag tycker det är så obehagligt. Jag drar lite från McDonalds ämnet där, tänkte jag. Gör du ett ryck eller mer dra? Ryck. Okej. Okay. Ja, tack. Ja, det där hjälpte ingenting för mig i alla fall, men... Då så, vi börjar med primer. Man kan ju säga så här. Fördelen med att vara youtuber. Man får ju testa mycket grejer man inte hade testat annars. Ja, men det är bra. Mm, den var lite kletig så allt fastnar kan man säga. Mm. Ska vi ta en pinne emellan? It's mine, you know. Foundation. Foundation. Och det kör vi en 115, va? Det här är ju det bästa. Det här verkligen, det här händer grejer. Jag märkte dock att det här var lite kletigare än vad jag tänkte. Nu frågan. Det är ju typ hela ansiktet här. Lite under hakan så. Vänta, tog du på ögonen så? Nej. Så, nej. Tänker man väl överallt? Jo, lite. Då är vi klara där. Då kör vi en liten 112 Contour Cream. Jag tycker inte, jag får inte riktigt till den där linen känner jag. Nu ser ju inget. Det är svinbra va? Får du se? Alltså, ser du vad jag gör verkligen? Kollar du verkligen? Men jag tyckte du, fick inte du en liten sån line där? Jag ser ju lite där. Men du gjorde här. Jo, men tog du inte lite här? Nej. Jag känner liksom, jag har alltså, lite mörkare skubbor så. Lite concealer. Det här är alltid det som ser så coolt ut tycker jag när man ser såna här Instagram-videos. Man tycker att man lägger ut det som en sån här kvicksmålning och sen bara, wow. Sen kommer jag använda mig av lite tester till nya hiccup-produkter. Ooh, nu snackar vi. Vad är grejen med att det ska vara, lite, ska vara ljusare här då? Mm. Man ska lite piggare ut va? Japp. Jävlar vad fresh! I'm getting fresh. Där så gäller det att fästa det här rätt snabbt. Man kan ta den här, den stora beautyblendern också, men det blir lite mer precis. Man missar inget ställe med den här lilla. Sen så vill man liksom börja få lite färg i ansiktet. Och inte så mycket skuggor. Nej. Du har lite mer skuggor faktiskt. Mm, men jag gillar ju mer skuggor också. Nej, bra. Jo, det är det. Bronzer då? Då kör vi lite bronzer. Nu ska vi se vad borsta här vi har. Jag rullar in på en sån här va? Vad har jag min bronzer då? Där. Oh, Bahama Mama. Nu får lite färg då. Jävlar vad fint det blev. Lite rouge. Lite rouge. Då ska vi ha lite rouge. Det känns som min är min lite... Skimrig. Den är lite skimrig, ja. Det här är ju livsfarligt. Jag älskar rouge alltså. Rouge. Mm, just det, nu får jag lite skimmer där. Mm, hittills så väldigt bra faktiskt. Mm. Nu ska vi se. Du börjar glömma bort lite, det var ett tag sedan du körde. Vi kör lite ögonbryn. Ska vi köra lite ögonbryn då? 117 is the man. Jag brukar använda mig antingen av den här. Mm. Som är till för ögonbrynen. Ja. Eller så tar jag bara min cream contour palette. Mm. Så jag tar lite. Jag tänker att den här är lite för svart nästan. Faktiskt.
Inte för dina ögonbryn. För mina ögonbryn. Jag gillar lite mer bruna. Du har ju svarta ögon. Jo, men därför vill jag ha bruna nu. Kolla lite. Nu snackar vi, vet du. Hur håller du liksom? Ser du ut som jag gör så här? Vad gör du då? Lite mer så. Vet du varför den är sned, ställd? Så den ska kunna vara snett. Ja. Så. Vad är så? Du håller den rakt. Det gör ju inte. Så gör du. Men jag ser ju inte mig själv. Jag fattar inte hur den är så. Luta handen lite. Nej, den är ju lutad. Men nu så. Ja. Visst, det var, men grann, du hur gör, så. Jo, men hur gör jag på andra sidan då? Så. Jaha, då blir det liksom så. Nej. Nej. Jag har ju redan så fina tycker jag ju. Det är ju det. Ja, men det har du. Nej, nu får du fan vara klar, Vilma. Det får ju vara någon slags tid på det. Ja, men det blir ju för fan inte jämnt, Emil. Nej. Nej, men det blir inte det. Jag ser inte halva mitt ögonbryn. Så är det ibland. Man kan inte alltid komma igen med jämna ögonbryn. Nej. Okej, då kör vi nästa steg och det är eyeliner. Nu är fransar så det är lite svårare. Men jag drar ner dem lite. Eyeliner, det är ju det som jag alltid har förstört tidigare när jag har kört på någon annan. Nej. Fuck. Alltså Vilma, det här går ju inte. Jag fattar inte mer det här. Där gick den. Men alltså, hur får du det till en line? Det var en tjock penna. Hur får du det till en smal line? Fan, Vilma. Det tar lång tid att lära sig. Åh, obehagligt är det. Yes, jag satte den. Jättebra nu. Jaha, det var så man skulle göra med fingret där. Det var ju det som var. Det var därför, för det hackade ju på mig hela tiden. Och så har du fusk där med dem. Du kan ju bara lägga på de här fake-falansarna. Wow, guys. This one is amazing. Okej, okay. Ofta så brukar man lägga ögonskugga först och sen eyeliner. Mm. Men vi ska inte ha så mycket ögonskugga, så jag brukar alltid ha efteråt. Nu ska vi se då vilken färg. Jag hade tänkt att vi skulle ha lite guldiga läppar. Vi tar lite Yoshi. Den här borsten är helt magisk om man vill liksom framhäva sin ögonglob. Det är alltid perfekt alltså. Du kör den här lilla globgrejen där. Mm. Egentligen inte någon som använder ögonskugga så mycket, men det är väldigt kul. Alltså, jag tycker jag är relativt proffsig på att jag, när jag byter öga så byter jag även hand. Ja, det ser ut som du har någon helt annan färg än vad jag har. Jag bara mejat med sån där Yoshi, vet du. Jag valde alltid han när man kör Mario Kart. Vilken valde ni? Man vill ha Yoshi eller han lilla, Todd eller Toad. Ja, nej, det var han jag valde. Jaha. Också. Ja, han svampen. Mm. Du skulle kunna börja ta på mascara så länge eftersom jag har fransar, så kan inte jag göra det. Mm-hmm. Och då har du den. Kom frans, bryr en. Nej, men det här känns som att jag kommer ta av alla fransar jag har. Ja, men jag kör maskara nu, tror jag. Man drar upp och så. Så utan att dra sig själv. Wow. Och jävlar, vilka... Åh! Nej. Jo, men jag ser jättemycket, Vilma. Kör du även nederfransarna, eller? Skämtar du mig? Jag vill att du tycker det där syns mycket. Sen så tar vi lite förberedelser inför läpparna. Mm-hmm. Mjuka upp dem. Mm. Sen lite hiccup. Hiccup. Plum. Lite plum. Mm. Ja, nu fick jag in sånt där i munnen, kände jag. Och den här första grejen. Bara jag linar ut. Sen så tar vi en guldig läppstift, läppglans. Och jag lägger det på. Mm. Och så vet jag inte med. Vad tycker du om min lipp? Mm. Ja, men går att diskutera. Vad går att diskutera? Lite stark eller? Sen den. Får lite gulliga läppar. Ja, min kamera dog här så ni får kolla på Emil. Bara. Beauty. Det matchar perfekt till ögonskuggan i alla fall. Fan vad mycket jag tog. Jo, och jag fasen, jag glömde något väldigt viktigt. 119. Multi-highlighter-borste. Ta lite highlighter. Mm-hmm. Och så lägger på kindbenen. Done! Mm-hmm. Mm-hmm. Blir vi lika? Alltså det enda jag känner, nu när jag kollar mig själv lite i spegeln där.
Marshall. Det är att jag känner mig inte väldigt vit här under. Ja, men det kanske stor... du passar inte riktigt foundation. Nej. Så det var egentligen inte ditt fel, skulle jag inte säga. Det är foundationens fel. Vad tycker du då, Vilma, först och främst? Ögonskuggan. Faktiskt väldigt bra. Mm. Men du har väldigt stora ögonlock, så det är fint. Ögonbrynen också skit nice. Mm. Eyelinern är hemsk. Ögonfransarna, de är jämnt gjorda, men det syns inte att du har. Nej. Du kunde lika gärna skippa från skaran. Läpparna blev... Alltså, jag tycker det är bra, alltså. Det var bästa någonsin i alla fall. Ja, men alltså, det är bara eyeliner som förfärde. Tack. Tycker jag. Du är helt okej. Okay. Jag tycker du är lite... Jag vet inte, inte idag, jag vill, okej? Okay? Inte idag. Okej, vad tycker ni? Blev vi lika? Blev jag fin? Mm. Ja, men glöm inte, borstarna finns åter i lager. Och köper ni ett helt set så får ni även vår Hiccup ögonskogspalett värde 300 kronor på köpet. Vad bra, det finns inte så många så det blir nästa antal. Ja, exakt. Ja, gött. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och vi ses i nästa. Ha det gött. Ha det gött.